Dardel, en konstnärssläkt i Leksand. Det var en utställning som visades på Leksands kulturhus i februari-mars 2016. Och anledningen till att Leksands konstsällskap ville lyfta fram släkten Dardel som funnits här i Leksand permanent sedan 1900-talet, det var att i december kom boken om Fritz von Dardel utav Angela Rundqvist. Det kom att bli hennes livsverk. Hon hann aldrig se sin bok färdig och därför har det känts angeläget att vi skulle lyfta fram vad hon har gjort. Och hon var också medlem i vårt konstsällskap och stöttade oss i många olika sammanhang. Här i Leksand så förstår man inte vad de här människorna som kom under 1800-talet, som kom tillfälligt resande och som sen i början på förra sekelskiftet slog sig ner här i bygden. Och de tecknade, de målade, de skrev, de förde ut budskapet om skönheten och det intressanta landskapet och folkdräkterna och vad det nu var. De var marknadsförare utav den här bygden och främst utav alla var säkert H.C. Andersen som kom hit 1849 och som skrev en skildring om sin resa i Sverige och har ett långt kapitel om midsommaren i Leksand med kyrkbåtarna, de dräktade människorna och han slutar sitt kapitel med res dit. Så vi brukar säga att han var vår största marknadsförare. Och många hade kommit tidigare men många fler kom efter hans besök. Och bland dem så hörde då Fritz von Dardel. Och Fritz von Dardel, han var född i Schweiz, i den franska delen av Schweiz. När Fritz, som alltså föddes 1817, bara var 16 år, så skickades han till Sverige för att få en officersutbildning vid Svea Livgarde. Han hade också en väldigt konstnärlig ådra och visste väl inte riktigt om han skulle ägna sig åt konsten, så att han studerade konst i Paris. 1839 kom han till Paris och vi har ett porträtt här på honom som är gjort under tiden när han var i Paris. Hans militära bana, han blev framgångsrik och han blev officer vid landets ledande regemente, Svea Livgarde. Och snart nog så kom han i kontakt med kronprinsen, sedermera Karl den 15. Han var ju också utav franskt ursprung, så de fanns säkert varandra och franska var ju språket man talade vid hovet. 1850 så blev han kammarherre och han blev också militärattaché en period i Paris. Var väldigt uppskattad i Stockholmssocieteten och var en känd och populär person. Och det sägs att han var societetens rolighetsminister och det skymtar också i hans teckningar som är fyllda av humor och glädje. Ja, i vår utställning så har vi exempel på de här humoristiska bilderna. Och först så har vi någonting som heter Damora Rättvik. Och där ser ni Rättviks kyrka i bakgrunden. Och det är en leksandskar som håller omkring en Rättvikskulla och de sitter på den här hästen. Och jag tror inte att det hörde till vanligheten att de träffades på så sätt över sockengränserna. Så för oss är det där mycket humor i den bilden. Och den andra som är mycket välkänd heter Morgon Revell i Orsa. Och där kan man ju se hur alla vaknar och tuppen god och hur det såg ut i stugan. Och den är ju full av roliga detaljer. Den tredje av de här bilderna, det är från riksdagen. Och där, den föreställer de två kända personer, två tror jag mycket originella personer i riksdagen vid den tiden. Nämligen Lis-Olof Larsson ifrån Leksand och sen en landshövding Bergström som också var som sagt en känd profil. Och där så har Fritz von Dardel skrivit så här. Lis-Olof Larsson säger: "Jag har gått efter herr landshövdingen i kölvattnet." Och så svarar Bergström: "Så hade jag vetat att jag haft en så stor galeas efter mig hade jag saluterat." 1846 så gifte han sig sen med Augusta Silversköld,
som var dotter till Nils Silversköld på Koberg i Västergötland. Och de firade då sen sitt guldbröllop, som vi har en bild ifrån guldbröllopet. Och där syns det gamla paret, och i förgrunden så sitter två av de små pojkar som sen kom och få en anknytning till Leksand, och en lite äldre. Där sitter Fritz Boltenstern, Nils Dardel och George von Dardel. Och George von Dardel och Fritz Boltenstern var de två som kom och slå sig ner här och skaffa sig hem här i Leksand. Men åter till Fritz von Dardel. Han fick 1863 i uppdrag av kungen att han skulle eskortera en italiensk prins som hette Victor Emanuel en resa till Dalarna. Fritz von Dardel hade troligen varit här tidigare, men det här är den resa som han själv skriver om i sin dagbok och som är dokumenterad. Prinsen skulle resa inkognito i Sverige. Man var i Stockholm några dagar och så tog man båten till Gävle och passerade Falun, besåg Falu gruva och så kom man då till Leksand. Och där skulle han ju bo privat eftersom de skulle resa inkognito, och de inkvarterades i Prostgården och på Övermogård. Och prinsen och Fritz von Dardel, de fick bo hos en person som hette Berglind. Och han skriver i sina minnen: prinsen, Morra och jag skulle bo hos herr Berglind, en före detta gymnastikprofessor, vilken efter att ha förtjänat en vacker förmögenhet i Sankt Petersburg återvänt hem för att ombygga sin fädernestuga till en elegant villa i schweizerstil, vars belägenhet vid stranden av Dalälven verkligen är hänförande vacker. Herr Berglind själv, en liten man med borgerligt utseende som talar franska som en ryss. Han mottog prinsen iförd alla sina ordnar, även som frack och vit halsduk, vilken dräkt han behöll hela den tid som den kungliga gästen stannade under hans tak. De gode dalamännen funn honom betydligt ståtligare än prinsen. Så skrev han i sin dagbok. Så det är många små livfulla glimtar som man får ifrån de här texterna. Och dagböckerna är för övrigt publicerade i 4 band. Så där är en god källa till information. Och det som han också skriver om i dagboken, det är, om jag nu citerar igen, det är att han skriver så här: daldräkten är hur och bra tung, åtminstone vad kvinnornas beträffar, vilkas hår dessutom helt och hållet döljer, i synnerhet sedd i massa, mycket karaktäristisk. Ända till en ålder av 10-12 år går alla barn i saffransgula koltar, påminnande härvid ganska mycket om mankungar innan de fått fjädrar. Mannen bär lång blå rock, gula knäbyxor av skinn och rund bredskyggig hatt, prydd liksom även byxorna vid knäna med tjocka tofsar av rött ylle. Håret är långt samt rund skuret. Och så säger han också fortsättningsvis att Dalarna är den enda provins i Sverige där ännu nationaldräkten allmänt bäres. En kvinna som övergår vid densamma för krinolinen skulle för alltid förlora sitt rykte. Och på hans många bilder så är kvinnor i dräkt och avbildade. Han hade ett särskilt intresse för det, och man ser också att de som han avbildar i sina Stockholms gatubilder, där finns Rättvikskullor, Leksandskullor. Det här med dräkten var också ett stort intresse som Fritz von Dardel hade, och senare Fritz Boltenstern, hans barnbarn. ...1885 så besökte Dardel igen Dalarna, och då var dottern Amelie med på resan. Och de hade en besvärlig sjöresa till Gävle och åkte sedan vidare med godståg. Och så småningom så kom de till Ingsjön där de tog båten. Och då besökte de också Rättvik och Mora, men de var några få dagar i Leksand. Och vid det här Leksandsbesöket så
gjorde han många bilder, och även ifrån Rättvik ska vi minnas. Så då reste han mera privat och hade möjlighet att ägna sig åt detta med att måla och teckna. Men man förstår ändå inte hur han kunde hinna med och göra och skapa så många konstverk på de här få dagarna som de var ute på den här resan. Georges von Dardel var barnbarn till Fritz von Dardel, och han var född 1880. Han ägnade sig inledningsvis åt skogsstudier i Tyskland, men även konststudier i München och Paris. Och han har gjort studieresor till USA och Japan och studerat arkitektur i München. Han kom att bli verksam som inredningsarkitekt och som herrgårdsarkitekt. Och särskilt var han betydande vad det gäller trädgårdsanläggningar. Och även här i Styrsjöbo så gjorde han ju en fin trädgård. Men den mest kända är den på Rottneros som fortfarande finns kvar. Och han var gift med Ragnhild Servin. Och de fick 3 barn tillsammans. Georges von Dardel sökte sig som så många andra konstnärer hit upp till Siljansbygden och till Leksand. Och han blev förtjust i landskapet, och han önskade förvärva en egen gård. Och han fick förslaget på en fäbodgård i Styrsjöbo, och han lyckades förvärva gården 1908. Och den som kallades för Gnaget byggde han till och skapade genom åren ett vackert konstnärshem och en stor fin trädgård. Hur trädgården på Gnaget tillkom, det finns dokumenterat i en trädgårdsbok som Georges fick av sin hustru Ragnhild i julgåva, och som hon hade gjort tillsammans med sin syster Anna Servin som var konstnär. Och där kan man se år från år vad som hände och hur arbetet fortskred. Georges von Dardel var också inredningsarkitekt, och inne i huset så finns ju prov på möbler som han har ritat och skapat. Han hade ett samarbete här i Leksand med en firma som heter Andersson och Norman, och i deras arkiv så återfinns beställningar som är gjorda ifrån Georges von Dardel, bland annat till Beate Lund som önskade soffor. Och även andra slott och herresäten som ville att han skulle rita möbler. Och vi har också i utställningen en stol som han ritade och lät tillverka i Leksand och som tillhör familjen. I samband med att familjen lämnade Gnaget så togs det här fotot, och det var 1943. Men de lämnade inte Leksand för det, utan så småningom så flyttade de till Karlsarvet där Georges hade ritat familjens villa. Nils Dardel var född 1888. Han var alltså 2 år äldre än sin kusin Georges. Det här porträttet är målat av en konstnärskamrat från akademin där han kom in 1908, och konstnärskamraten hette Ivan Konstantin. Han hade tagit studenten 1908, och då gjorde han en studieresa på sommaren med ett par kamrater. Han var i Norrland och kom också till Leksand. Då hade Georges förvärvat Gnaget, och Nils kom att vistas där för att måla under sommaren.
Och ansökan till Konstakademin skickade han in på hösten just härifrån Leksand. 1909 så målade han den här Leksandskullan och samma år så gjorde han också en skiss av midsommardans i Leksand. Nils var ju ofta på besök på Gnaget och kusinen George, så han roade sig säkert väldigt mycket, för de målade Kurbits i ett av rummen på Gnaget. De två gjorde också en målning som föreställer de tre vismännen som uppvaktar Jesusbarnet. Och i täten så rider det en rysk prins med en lavemangspruta. Och sen lär det ska vara George och Nils som kommer efter honom och har, den ena har en potta och den andra har en handduk i handen. Lite grann som en fortsättning på det här temat är de så kallade dasstavlorna som Nils målade med den här pojken som har bråttom upp till utedasset, och det hela slutar med att det är en vacker flicka som öppnar dörren. 1920-1924 så fanns i Paris den framgångsrika och omtalade svenska balletten. Den grundades av Nils Dardels vän Rolf de Marais. I den allra första föreställningen 1920 så ingick Hugo Alvéns midsommarvaka. Nils Dardel gjorde scenografin inspirerad av dalmålningar och dansarna var klädda i folkdräkter ifrån Siljan. Det är möjligt att Nils Dardel också mötte Hugo Alvén, för under de perioder som Nils besökte Leksand så fanns ju också Hugo Alvén här. Ett annat barnbarn till Fritz von Dardel var Fritz Boltenstern som var född 1893. Han kom att bosätta sig i byn Grytnäs där han i likhet med kusin George köpte en gammal gård som han byggde till och där han också skapade en vacker trädgård. Fritz Boltenstern hade stort intresse för dräkt och han samlade på dräktsmycken ifrån hela landet. Han tecknade och målade de här smyckena, men det som han också gjorde för oss här i Leksand, det var inventarieförteckningar. Och de innehåller inte bara ett nummer och en text, utan också har de i kanten en liten utsökt teckning. Så där fick han utlopp för sitt konstnärskap. När han fyllde 60 år så uppvaktade en stor skara bybor och Leksandsbor. Och vid det tillfället så överlämnades den här gratulationstavlan med en bild på gården och med en rad namn på vänner i bygden som ett tecken på uppskattning ifrån Leksandsborna.